Det som är så roligt med att jobba här, det är att jag som väldigt sportintresserad person får utlopp och komma väldigt nära sporten. Så att jag hade tillfälle till exempel att ta med kunder ner till Berlin, den klassiska bragden i Berlin, och få se den på plats. När vi väl kommer till Paris så brukar vi alltid ha någon liten tävling. Hur går det i matchen? Tippa hur det går, och vinsten är ganska ofta kanske signerad landslagströja. Och när vi åkte ner till Tyskland så tänkte man att ja, får vi med oss 0-0 så är det ju fantastiskt. Kryss mot Tyskland på bortaplan. Men jag tänkte, jag kan inte vinna den här tävlingen, så jag, och kryss med många mål vore kul. Så jag sa 5-5 blir det. Det var ju sån lycka när den här 4-4 målet gick in. Så att jag skickade iväg ett sms till Albeck som vi hade pratat med och fått träffa innan matchen. Men hallå, 5-5 sa vi ju. Och fick snabbt tillbaka. Tack så jättemycket, det här var helt galet. Som gammal elitidrottare så är Svenska Spel verkligen någon som borgar för status och kvalitet. När vi i Damelemandien fick Svenska Spel som huvudsponsor och alla skulle obligatoriskt ha Svenska Spel på armen, då insåg vi att vi är en respekterad, accepterad idrott. Så att det är Svenska Spel, det innebär stolthet och kvalitet. Mitt jobb är väldigt komplext, men det är även väldigt kreativt. Att arrangera tävlingar för kunder och se glada kunder, få vara med om unika evenemang och aktiviteter, och dessutom då vara på plats och ha det som jobb, det är helt fantastiskt.